Nu ska du och jag se om vi kan se skillnaden, alltså fin två fel skulle man kunna säga, i nya Disney-filmen Red. Och här kan vi se direkt att, vänta en sekund nu. Just det, en timer här uppe också, så det var tid på oss. En tidspress, mina vänner. Så, två stycken skillnader mellan de här två bilderna. Och jag ser en! Jag ser en redan, kan jag säga. Skriv ner i kommentarsfältet ifall du ser saker också. Det är jättekul att veta. Men vart är den sista? Vi har inte så lång tid kvar på oss. Åh nej! Vänta nu, det borde inte vara så svårt. Jag ser, men... Ah, det är jättesvårt! Någonting uppenbart är det säkert. Okej, jag såg bara en. Jag såg den här blomman. Jag såg bara blomman på hon med lila dress. Den fattar... Oh! Det är hennes öra! Hennes öra var det ju! Okej, det är inte så lätt alla gånger. Så det var alltså May Lee. Jag tror det är så hon heter, huvudpersonen. Oh! Och här kan vi se när May Lee har förvandlats till den röda pandan. Men var tusan är skillnaderna? Okej. Jag måste kunna hitta de här. Men jag kan säga att jag har inte hittat någon än så länge. Jag har inte hittat någon! Skojar du med mig? Okej. What? Förra gången när vi körde Encanto Edition, då tror jag inte jag missade. Eller jag kunde åtminstone minst en på varje. Men jag har inte hittat någon här. Skojar du med mig? Nej! Jag får lite panik nu! Jag måste kunna hitta någon! Nej, det gör jag inte! Okej. Det här ska bli jätteintressant att se vart någonstans var skillnaderna. Var det alltså skillnaderna? Okej. Ögonbrynet på Red, alltså på den röda pandan, den var ganska uppenbar. Men de här små morrhåren, den var inte lätt att se. Okej, nästa runda. Hon har sin lilla Tamagotchi där. Det här är May Lee, alltså nu på väg till skolan eller vad nu är. Och hon letar, eller jag letar efter skillnader. Varför är jag så... Okej, jag ser en skillnad. Bra. Det kändes bra för mitt egna självförtroende, kan jag säga. Då är det bara någon till. En till är det. En till kvar. Fokusera, Tommy. Fokusera. Okej. Ge en tumme upp om du redan nu har hittat en skillnad på den här bilden. Jag har åtminstone hittat en skillnad. Är det någonting i bakgrunden kanske? Jag såg att hon inte hade några knappar på den högra sidan. Men det har hon på den vänstra. Men sen såg jag inte någon skillnad. Den där var väldigt, väldigt... Det var en liten skillnad bara. Väldigt liten skillnad. Det var de här små lamporna som hängde i bakgrunden alltså. Okej, vad kul. Nu ska vi se. Jag undrar vem som kommer vinna utav dig och mig. Jag hoppas att jag alla... Jag måste fokusera nu. Jag kan hålla på och prata med mina vänner. Okej. Vi har mycket som händer där. Ingen ben som saknas eller någonting. Vi har pennvässar ligger där nere. Vi har... Okej, vänta en sekund här nu. Jag ser ingenting. Jag ser ingen skillnad. Okej. Har jag blivit sämre på det här? Eller har svårighetsgraden blivit svårare sen vi körde Encanto? Det här var inte lätt. Jag ser noll skillnad. Kan inte jag bara hitta någon liten ynka? Jag hittade en skillnad! Vad skönt. Det var pennan! Pennan på hennes anteckningsblock såg jag. Men vad mer var det? Helt seriöst. Jag såg och kollade på det. Det blir uppenbart som en arm eller fot som fattas. Och jag tyckte jag kollade efter det, men jag missade ändå. Okej, det här är så kul. Okej, nu har May Lee blivit förbannad, eller både May Lee och den röda pandan. Och här ska vi se, det är inga morrhår borta, inga ögonbryn borta. Okej, det är mycket som händer på den här bilden just nu. Okej. Vi börjar nerifrån upp. Okej, jag hittade en skillnad. En skillnad på bilden hittade jag. Då är det bara en kvar. Kom igen, Tom, med full pot på den här. Jag tror på mig själv. Eller gör jag det? Jag vet inte. Okej, där är den skillnaden. Borde det vara någon annanstans? Jag ser bara att det är hennes hårspänne. Hennes hårspänne är skillnaden. Men så såg jag ingen mer skillnad. Vi kan se... Eller vänta! Det är den där lilla tussen som ställer... Hur kunde jag missa den? Okej. Jag är redo att köra nästa runda. Tommy anmäler sig för att få alla rätt nu. Okej, den röda pandan har problem här. Håller på att ramla ner från en byggnad. Vi ska rädda dig! Eller det ska vi faktiskt inte göra. Vi ska försöka se skillnaden här. En skillnad ser jag redan. Bra start. En skillnad redan. Och den är inte på karaktären, utan det är någonting med omgivningen. Ser vi någonting annat? Ögon, nej. Du, svansen, är det en arm som fattas någonstans kanske? Nope, det är det inte heller. Jag har inte fått en full pot hittills. Jag måste kunna få en full pot. Snälla. Nej, jag ser det på riktigt inte. Jag ser att det är den här grejen som sticker ut längst uppe där. Okej, jag vet inte vad det är. Det är någon metallbit. Målen! Det var målen som var skillnaden! Okej, det var ett litet mål som försvann där.
okej, okay, alright. Man kan inte slappna av. Den minsta lilla detaljen räknas. Och här händer det mycket. Åh, nej. Okej, jag ser en skillnad direkt. Bra. Det jag ser just nu, det är den röda pandan har den här. Eller det är hennes skolfoto som hon har på halsen. Men det är en grej bara. Snälla, jag måste försöka klara det nu. Okej. Är det bakgrunden? Är det de boxarna de håller i kanske? Nej. Är det... Oh, jag såg det! Det är pappret som flyger också! Yes, dödlig! Jag tror det kommer vara rätt. Eller var det jag som såg fel? Vi måste kolla här nu. Snälla, säg att det var det. Då blir jag så lycklig. Bubble bang! Vår första fullpottare! Bra jobbat mina vänner, ni har säkert redan fått fullpott. Men det var min första fullpott i alla fall. Och jag är så glad över det. Det betyder att jag har hyfsat bra koll fortfarande. Åh, nej. Den här såg inte lätt ut. Meili, vad gör du för någonting? Måste fokusera nu. Okej, det är ganska lågupplöst bild. Så det kan inte vara någon jätteliten detalj. Det måste vara någon lite större känns det som. Kan det vara hennes svans som har börjat vuxit ut? Nopp. Det känns som att det borde vara någonting. Jag vet inte. Det är väl inget uppenbart nu, för då börjar jag gråta. Jag ser inte vad skillnaden är. Eller var någonting i jo, jag såg det. Post-it-lapparna i bakgrunden. Men det var bara en jag såg då. Hennes ögonbryn. Det är superuppenbart ju. Alltså jag tror på riktigt. Alltså Yumi är ganska duktig på att se sådana detaljer. Så jag tror hon skulle vara jätteduktig. Men jag tror det på riktigt. Vissa är bättre än andra på att vara uppmärksam på sådana grejer. Sen är det givetvis en övningssak. Okej? Okay? Boom! Såg ett sak direkt. Ni ser, jag börjar öva. Jag börjar bli bättre. Hårspännet. Det röda hårspännet är borta på den ena. Kan jag hitta den sista nu? Det måste vara någonting med de här klistermärkena. Vänta nu. Vilket klistermärke är det i så fall? Det känns som att det måste vara någonting med klistermärken. Eller bara en luring. Okej, jag hittade. Kan ni se vilket klistermärke som det är skillnad på de här två? Skriv den i kommentarsfältet ifall ni ser det redan nu. Boom. Skriv jag såg det om du såg det precis som jag gjorde. Okej? Okay? Det är klistermärket längst upp på vänster sida ju. Okej, okay, snyggt jobbat mina vänner. Mycket bra. Okej, okay, så hårspännet och klisterlappen. Eller klistermärket. Okej, okay, ge mig någonting riktigt svårt nu. För nu är vi på den sista utmaningen. Okej, här demonstrerar hon här. Boom, okej, snyggt. Vad kan det vara som inte stämmer över? Okej, jag såg en sak. Det har någonting med saker man skriker. men vart är den sista? Är det något i bakgrunden tror ni? Är det något i bakgrunden? Eller är det någonting med skyltarna? Kan det vara det? Hallå? Kan inte ge mig ledtråd? Jag ser faktiskt inte just nu. Jag ser inte vilken det är. Det borde... Vänta, är det någonting med hennes hår? Hennes hår är det va? Eller? Nej, jag vet inte riktigt. Nej, jag kommer inte klara det. Vilken var det? Snälla, säg att det var någonting jättesvårt. Så det var någonting super... det var ganska uppenbart. Det var megafonen som var ett ord i skylten. Skojar du med mig? Tack för att du kollade på den här videon. Vi ses snart igen. Bye bye.